Välkomna till Se människan-scenen och Svenska kyrkans monter här på bokmässan. Nu ska vi få höra ett samtal under rubriken Mitt stora vackra hat, en biografi över Victoria Benediktsson. Och det är författaren Elisabeth Åsbrink som kommer att samtala med Werner G. Jeanrond som är professor i systematisk teologi. Varmt välkomna och varsågoda. Tack så mycket. Välkomna och jag gratulerar till en fantastisk läsupplevelse. Det var verkligen en höjdpunkt i mitt läsliv. Okay. Jag tyckte språket var helt fantastiskt också. Man dras in, man kan inte låta bli, så gratulerar. Tack så mycket, det är roligt att höra. Varför en biografi av Victoria Benediktsson nu? Ja, det vet jag inte riktigt varför just nu. Därför att det började för min del med att jag höll på med research för en annan bok. Och blev uppringd av mitt förlag som frågade om jag kunde tänka mig att skriva detta. Det var en idé som hade uppstått på ett möte. Och jag fick frågan därför att jag tillbringar halva mitt liv nu för tiden i Köpenhamn. Och lever också, min man är litteraturvetare, så jag hade en relation till dansk litteraturhistoria som ju blir en stor del av den här berättelsen. Och först var jag väldigt tveksam för att jag har skrivit väldigt mycket om Victoria Benediktsson. Hon är kanske den svenska författare som har genererat mest text på gymnasienivå, på litteraturinstitutioner och sen också i vanlig bokutgivning. Så jag undrade lite vad jag skulle kunna tillföra. Men hur det nu var, jag hade precis skrivit en mörk bok, Övergivenheten, och en bok där det inte finns en enda nazist. Jag menar, hur kan man säga nej till det? Det kändes väldigt roligt och det blev väldigt roligt. När jag tackade ja till det här hade ju inte pandemin dragit igång. Men det här blev mina pandemidöda poeters sällskap. Det var de jag umgicks med. August Strindberg, Victoria Benediktsson, Georg Brandes, Henrik Ibsen, en hel massa till, Ellen Key, Sofie Adlersparre. Det har varit enormt viljestarka, dynamiska, jobbiga och intressanta kompisar. Mm. Ja. Jag tyckte, jag måste erkänna, i min andra liv är jag också litteraturvetare och det fanns mycket som utmanade mig. För du har ovanligt mycket material. Många biografer har ju inte det till förfogande, men samtidigt som du säger är det ju farligt att ha så mycket material ur Victoria Benediktssons egen penna. Ja. Var det ett besvär för dig att sortera all detta? Jag var ju tvungen att läsa vad folk har skrivit om, men i alla fall de avgörande och viktiga skribenterna som jag hittade fram till. Och vad som blev väldigt tydligt då, tycker jag, det är att Benediktsson har använts i nästan ända sedan hon dog för 130 år sedan som ett medel för att föra fram olika teser. Och jag saknade en berättelse där man skildrade Victoria Benediktsson som den mycket motsägelsefulla och komplexa människa hon var. Och även den här relationen som hon sen inleder i slutet av sitt liv med Georg Brandes, som var den stora litteraturpersonligheten på den tiden tillsammans med några andra. Men han var enormt viktig. Den har också skildrats, den relationen, ur ett sorts efterklokhetens blick. Och jag är intresserad av nyanser, så det har drivit mig. Och för att sammanfatta lite grovt så var det ju så att det var ju första 50 åren så var det manliga litteraturvetare och forskare som skrev om Benediktsson, bland annat Fredrik Böök, Svenska Akademin. Och han har ju för sig skrivit en mycket fyllig och intressant biografi. Den kom ut 1949. Men han är trots allt, jag vet inte vad jag ska säga, en person som inte förmådde att leva sig in i vad en 21-årig kvinna 1870 tyckte och tänkte. Därför att när hon är 20 år och står inför giftermålet med denna 30 år äldre postmästare i Hörby. Det här är då
en tid när Victoria Benediktsson är en, hon har velat bli konstnär. Hon har strävat efter att samla pengar för att kunna gå på konsthögskolan, konstakademin i Stockholm. Men hennes far säger till slut nej. Hon blir förkrossad och äktenskapet blir en väg bort från föräldrarnas makt. Och postmästaren blir hennes fästman och då skriver hon brev och de här breven finns bevarade. Och där till exempel stannar Fredrik Böök till och många andra med honom och analyserar vad denna 21-åriga kvinna skriver till sin 50-åriga fästman. Och hon är rädd för det intima samlivet, hon är rädd för bröllopsnatten, hon är rädd för allt det där. Och då slår Fredrik Böök fast att hon är onormal. Hon är nästan asexuell, hon är neurotisk. Sen kommer Holger Alenius, en annan tung elefant på litteraturbanan, ungefär samtidigt och skildrar henne utifrån relationen till Brandes och slår fast att hon är neurotisk när det gäller det sexuella. Hon är frigid, hon är en demi-vierge, säger han till och med. Hon är en som lockar men aldrig levererar. Så att hon blir bedömd utifrån detta. Sen kommer en feministisk litteraturforskning och uppgraderar hennes författarskap och hennes person med all rätt. Men jag tycker att även där finns det ett starkt drag av fixering vid hennes sexualitet. Hon ska ha blivit utsatt för övergrepp av sin pappa. Hon ska ha blivit utsatt för övergrepp av en kyrkans man. Det hävdar olika forskare. Och till stöd har de texter från en novell, en dröm. En mardröm som en huvudperson har i en novell. Det tycker inte jag är så... Det kan mycket väl ha hänt. Det vet inte jag, det vet inte de, men... Är det så hon ska tolkas? Och som jag har lite så här grovt sagt i någon intervju, eller att hon har blivit placerad i en gynstol i 130 år. Och jag skulle vilja ta henne i handen och säga, gamle Ernst, låt oss lämna denna position. Mm. Vad slagit mig i läsningen är tre ord som jag vill ta på. Den ena är identitet, det andra är individ och det tredje är person. Den tredje är person. Person. Ja. Den franske filosofen Paul Ricoeur sa en gång, identitet är ett livsprojekt. Det är inte någonting vi väljer, det är någonting vi arbetar oss fram i relation till andra. Man kan inte utveckla identitet utan andra. Så om man tar det perspektivet och ser, vem är hennes identitetshjälpare? Du nämnde redan den desolata familjesituationen, den desolata äktenskapssituationen. Hörby, jag har bott i Skåne länge, jag kan Hörby. Så jag tänkte, vem är med i hennes identitetsprojekt? Och det visar du upp genom hennes korrespondens, hennes vänskaper, hennes längtan efter djupa vänskap som hon kan utveckla sig själv. Mm. Men då kommer ordet individ emot. Mm. Individ är frihet från. Men hon längtade ju både frihet från men också frihet till. Mm. Och här skär det sig som du visar så fint. Mm. Så hur kommer man från individ till person? Är det hennes krux att det inte fungerade? Ja, hon har många krux. Ja. Och därför är hon så otroligt mänsklig. Det är ju som du säger, allt det här, men allt det du beskriver, det kommer ju väldigt sent i hennes liv. Det är ju först när hon är 33 år, gift som sagt med postmästaren, sexbarns mor, hon har 5 fosterbarn och 1 biologiskt barn. Det är ju först då hon slår igenom som författare. Hon har skapat en manlig persona som gör henne fri från kvinnoburen. Men det är först då hon kan få de här hjälparna för att bli den hon vill bli. Fram tills dess har hon varit och hon har upplevt sig extremt ensam. Och 33 år av ensamhet är en lång tid. Så sen kommer det här stadiet som du skildrar att hon får hjälpare. Dels får hon det bland vissa förläggare som vill ge ut hennes texter och ger henne textlitterära råd. Och det blir de första litterära samtalen hon för.
Innan dess har hon bara kunnat prata litteratur med Hörbys garvare. Han var den mest belästa i byn. Och sen får hon sin kanske viktigaste hjälpare av alla, nämligen den 11 år yngre prästsonen Axel Lundegård. Hans far var präst i Hörby. Axel är alltså då en ung man som har tagit sig till Stockholm för att försöka försörja sig på sin penna. Och Victoria Benediktsson är mycket intuitiv och hon förstår att här kan det finnas en frände i prästgården. Så hon gör ju någonting som är helt otroligt modigt. De har knappt växlat några ord, denna 22-åriga Axel Lundegård och den 33-åriga fru Benediktsson. Men hon skriver till honom. Och hon säger: kamrat, jag tror att vi är på samma sida i kampen. Vi vill detsamma, vi vill radikalisera samhället. Och det här går ju faktiskt också ut på att befria samhället från kristendomen, från kyrkans makt, inte bara samhället utan privatlivet. Och här så att säga vill de förändra samhället i grunden. Så hon skickar detta brev till honom, att en gift kvinna skriver till en ung ogift man, bara det. Innehållet i brevet, bara skandal. Det, skandal i bara förnamnet. Skulle han ha valt att visa detta brev för sin far eller för någon i Hörby, då hade hela familjen Benedikt som blivit totalt utfrysta. Men han svarar: broder Ernst. Det är det finaste han kunde säga. Han accepterar att det här är inte fru Benediktsson, postmästarens fru. Det här är broder Ernst Ahlgren. Och det här handlar inte om en sorts, det vi idag pratar om när vi diskuterar identitet, om man känner sig hemma i sin kropp eller inte. Hon kände sig inte hemma i sin kropp en stor del av tiden, men sen gör hon det. Så att det är inte det som är huvuddel, utan det bara handlar om att hon måste bli Ernst. För Ernst är inte gift med postmästaren. Ernst måste inte kyssa postmästaren. Ernst röker cigaretter på nätterna och pratar litteratur, äter druvor och dricker vin. Ernst kan resa till Paris. Det kan inte fru Benediktsson. Så det är helt enkelt ett sätt att, och det här gör hon på riktigt så att säga. Hon kapar banden till äktenskapet. Hon kapar bandet till moderskapet. Och sen kapar hon bandet till sitt hem i Hörby. Vilket ju också är ett enormt pris att betala för att bli den här personen. Ja. Men intressant också när man ställde mig frågan: varför dog hon? Du visade det. Men om man gör teologisk synvinkel, försöker sammanfatta det, skulle jag våga tesen hon dör av hopplösheten. Och det säger hon ju i sina avskedsbrev, framförallt till Lundegård, att hon nämner till och med ordet hopplöshet. Och jag skulle definiera hopp som en relation. Inte olika förhoppningar att jag vinner lotterin, alltså, men hopp, den djupaste mening som byggs på relation. Och är det då trots allt relationsbrottet med Georg Brandes som gör henne hopplös, eller är det hela situationen, hela alltet som du beskriver i hennes dubbla identitet? Det är patriarkatet. Förlåt? Jag skulle säga att det är patriarkatet. Det är, på det viset är svaret väldigt enkelt. Hon var en kvinna i en tid när kvinnor inte har mänskliga rättigheter i Sverige. Och får inte vara. Nej, det är också en tid när kvinnor tar sig allt större rättigheter, men det är inte, de möter ett enormt motstånd. Och även om det finns radikala, och hon omgav sig av radikala män och kvinnor. Ellen Key var en viktig person. Det var egentligen den enda kvinna som hon hade en djupare vänskapsrelation till. Radikal, framåttänkande, och som ville förändra samhället. Men det var omöjligt för Victoria Benediktsson att bli den hon ville vara i denna tid. Samtidigt som hon gör saker för att flytta tiden. Men sen finns det ett privat psykologiskt skäl till hennes död också. Ja. Som jag ju fångar upp i slutet av boken. Och som handlar om en sorts skuld till livet som hon tar på sig. Och vi behöver inte prata så mycket om det, vi kan lämna det till läsningen. Men
den skulden härrör ur hennes första familj, mamma, pappa och syskon. Men den är också extremt förstärkt för att ett patriarkat rådde. Den är också djupt förknippad med att det var ett samhälle där män var viktigare än kvinnor. Så om man ska vara väldigt, ja, hopplösheten, jag kan acceptera det som en förklaring, och hopplösheten beror inte på kärleken till Brandes eller något annat. Nej, utan på patriarkatet. Men patriarkatet också inkarneras av Georg Brandes på det fruktansvärdaste sätt egentligen också. Ja, samtidigt som han också är motsägelsefull, för han är också radikal och vill befria kvinnan från kvinnans underordning och är extremt viktig för Nordens kvinnor att de börjar skriva och att de ser att de har en roll i samhällsdebatten och att pennan är ett sätt att nå ut, att förändra samhället. Allt det är Georg Brandes djupt avgörande aktör i. Intressant är också att, och jag delar hennes kritik av kyrkan och den borgerliga patriarkala kyrkoförtrycket. Nietzsches Gud är död handlar ju precis om den guden som skulle underbygga denna borgerliga religion. Men intressant är att hon ändå talar om bikta sig, om bön. Gud, om du nu finns, skulle jag säga det. Så här finns, inte att jag missförstår mig, jag vill inte rädda hennes religion, men här finns intressanta sammanhang mellan religion och emancipation mot denna patriark. Det lyser upp. Jag vill bara lära mig från det, att i denna hopplösa situation ser hon transcendenta möjligheter. Och också igen och igen, egentligen genom de skrivande åren, alltså sedan hennes 30-tal, hon talar om bön, hon talar om i sina anteckningsböcker att jag bikter, hon har en skuldmedvetenhet som vi redan sade. Så det är intressant att här finns ett behov, inte på ett billigt sätt, men på ett dytt sätt av en större sammanhang som hon längtar till. Och hon till och med använder ordet längtar, som jag tycker är intressant. Ja, alltså jag tror man kan, dels kan man ju säga att hon växte ju upp med en djupt kristen och troende mor. Och den här familjekatastrofen som hade hänt i Victorias första familjen hade ju också gjort hennes mor ännu mer religiös. Och hon växer ju upp med 6 timmar om dagen har hennes mor utbildning, hemskola med henne. Och hon lever i en värld där religionen är, och det kristna språket, det kristna sättet att betrakta världen naturligtvis. Hon är djupt impregnerad av det som de flesta av oss är som växer upp i en judisk kristen värld. Så det tror jag är en förklaring. Även en ateist kan använda ordet bikta. För att det är en del av vårt språk och vår bild. Men när det kommer till hennes andlighet, den förändras ju under hennes livs. Hon levde ju väldigt kort tid. Hon dog när hon bara var 38 år av egen hand, som ni säkert vet redan. Så det måste man också komma ihåg. Hon dör mitt i sin utveckling. Men hennes andlighet förändras och hon övergår från denna kristna puritanska tro till en sorts, ja, vad ska man säga, panteism. Hon talar om universum och hon återkommer till bilden om sandkornet gång på gång på gång. Hon är ett sandkorn, människan är ett sandkorn, och det här är någonting som sen står i en väldigt stark kontrast till idén om individualitet som genomströmmar denna tid. Vi har Kierkegaards idé om individualitet som spelar en mycket stor roll, framförallt via Henrik Ibsen som ju är en av dem som förändrar samhället här. Nämligen idén om att man är ansvarig för sitt eget liv och sina val och för sitt förhållande till en högre makt. Och Ibsen har en idé om renhet. Och den idén om renhet, den präglar Victoria Benediktsson också. Sen har vi Brandes idé om individualitet som är inspirerad både av Kierkegaard och av Mill. Och
så möter hon Brandes, och då kan man faktiskt säga att när de står och kysser varandra i ett hotellrum i Köpenhamn, då är det två idéer om individualitet som står och kysser varandra i ett hotellrum. Därför att när Benediktsson är upptagen av och renhet och högre ideal är viktiga för henne, så är det inte fallet för Brandes. Han är inte intresserad av renhet. Han tycker att människan är svag. Och det är det mänskliga. Sårbar, ger efter för frestelser, begår misstag. Detta är att vara människa. Och att be om förlåtelse och att få förlåtelse är att vara människa. Så att han strävar inte efter att vara på en högre nivå och kritiserar Ibsen för detta. Så att det här är väldigt intressant och komplext. Vi måste komma till måste en avslutning. Sluta prata? Jag vill bara avsluta med en sak som också slagit mig utanför allt annat. Det är upplevelsen som du beskriver att man läste. Även hennes fiender, även hennes patriarkala fiender, alla läste. Och som du citerar Le Figaro, som är helt fascinerad att emancipationskampen i Norden sker genom litteratur, genom teater och genom läsning. Ja. Så läs denna boken. Tack så mycket. Det var fint. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket.